Tobias vill inte vara med mig. Han vill att vi ska vara vänner. Så det jobbigaste är att han så grovhånglar med en jävla kille på den jävla klubben ikväll. Jag fick sin hand, att syrra, hans bästa kompis. Jag vet inte vad jag gör för fel. Jag är fan mig själv hela jävla tiden. Jag vet inte vad jag gör för fel. Jag låg ju för fan inte ens med honom. Vad fan är problemet? Det är så mycket enklare med tjejer. Man kanske inte skulle ta tjejer.